Ja, jag står här tillsammans med Sanna Salomonsson. Det är ett konstigt namn. Är du frikyrklig? Ja, den ska jag komma från Danmark. Du måste tugga ur munnen innan du pratar. Jag hör inte vad du säger. Jag kommer från Danmark. Jaha, men vad trevligt. Du skulle ha tagit till höger då vid Kungens Nytorv. Det här är den svenska uttagningen, förstår du? Ja, men jag känner mig ju helt svensk. Jag har ju bott i Sverige. Jag har varit gift med en svensk. Okay, vad höll han på med då som lyckades skaffa ett uppehållstillstånd till den här tävlingen? Känner han Christer Björklund eller? Nej, det gör han inte. Han är gammal rockmusiker. Du känner honom måske. Han heter Mats Ronander. Nej, det är Mats Ronander som spelade med Ulf Lundell. Ja visst, jag känner också Uffe.